God morgon, välkomna till Göteborgs fiskaktion. Idag ska vi titta på den här fina sötvattensfisken. Asp, Aspius aspius. Det här är en karpfisk, men den skiljer sig från sina kusiner genom att det är en utpräglad rovfisk. Den här jagar. Namnet asp har den fått för att fjällen som den har liknar barken på trädet asp. Den här fisken finns i Götaland och Svealand, lever både i de större sjöarna Vänern, Hjälmaren, Mälaren, men också i rinnande vatten. Och just nu under våren så leker den här under april och går bland annat upp då i Fyrisån i Uppsala. Det här är alltså Upplands landskapsfisk. Och till aspens ära så har man nu också Aspens dag, som innebär att man firar att aspen numera går tillbaka upp i Fyrisån och leker. Så man har restaurerat de här vattnen. Så den 18 april i år är det Aspens dag. Asp